Move the chairs around. No, put that there. Put that right there. Right there. That's it, put it there. Sue. Then move that there. Brutal, please. Sue. That's where the bones are in. Thank you.
You say you messed up with jumps. Well, I got a ride, but I played too many people. I'm
Okay, that's all from me because my guitar's now dead. Revive it! Smash me in your wing. Yeah, yeah, yeah. Set fire to it, Dave. Just die 13 years ago. Set fire to it. Set fire to it. Only loud in bits. Don't look at me, I'm not the loudest. Yeah, Johnny. Yeah, but Johnny said that Annie was the loudest, and Annie said that you were the loudest, and you said that Nigel was the loudest, and Nigel said I was the loudest, and I said KD was the loudest, and KD said Des was the loudest, and Des said Bistro was the loudest. So where does it all go? Just losing microphone equipment is very Thank you.
so we should have a little love song. De 78 ursprungligen, men den finns också med på nya plattan. Och Hasse Larsson, Örebros egen pojke, här spelar så fort. Basisternas stad, eller? Ja, det är ett par har ju kommit. Sergej, han var från Kumla igen. Sergej, Peter Axelsson. Munkaboda Blues. Munkaboda Blues, underbart. Ja. Underbart! Nej, vi tar en akustisk till. Det var ju härligt det här. Skönt att vila öron och allt. En låt av Ray Charles som heter Hard Times Blues. Are we? En och så två och så två. He said, son, when I'm gone, don't forget to pray, 'cause there be hard times, we're talking hard times, who knows better than find out just what my father meant when I had to pawn my clothes just to pay the rent. Talking hard times, oh, oh, oh. Ooh, hard times, yeah, you know.
Franklin, Hard Times. Really? Hard Times. Det var en friskrönt på bänken. Vi ska avsluta första avsnittet med... Ja, det blir det, måste vi få. Men...
från Singapore. Vi tar en kort paus. En kvart och kommer tillbaka om en halvtimme. Tack. Thank you.
Eriksson i sin egen bil. Kör det här för mig. Lycka till med den för idag. Tack. Nu är det dags att falla tillbaks i nostalgin. Jag har upplevt så mycket nostalgi här idag så det är helt ofattbart. Det är så jävla... Thank you.
Larsson, Hasse Larsson, Hasse Larsson, Hasse Larsson, Hasse Larsson, Hasse Larsson, från Örebro. Thank you.
Tack så mycket, tack. Punkarna från 2020. Tack så mycket. Jag tror att vi måste lugna ner oss lite grann. I love you.
Liverpool. So farewell, darling. You'll find yourself som har betytt väldigt mycket för det här att bygga över bryggor mellan jazz och rock och blues och pop och allting är Sting, tycker jag. Ja, det är inte alla som lyssnar, men de flesta lyssnar ju. Det är härligt. Och det jag menar med det är att vi ska göra en låt av Sting som heter Dance Along. Jukka, han har ju så svårt med sin hals. Det är ett elen, men han kommer att sjunga lite grann i det här. Jukka gör alltid sitt bästa. Och det kommer han att göra nu också. I en låt som heter Dance Along. Hej. Yeah.
Vi har kommit till kvällens sista avdelning innan själva buset sätter igång. Men det här så kallade ordentliga sättet ska ta till ända. Håller jag på att skruva av micken eller håller jag på att skruva på micken? Det är frågan. Nu skruvar jag på den. Härligt. Okej. Vi ska göra så att Kjell ska få visa oss hur det är att vara hos doktorn. Dr. Love. Sen kommer han att visa er hur man mår när man har varit hos doktorn i ett trumsolo. Och sen kommer vi att sluta med Jukkas Boogie. Jukka Tolonen har slitit ihop och komponerat på Sibelius Akademin enbart för er här ikväll. Och med det ber vi att få tacka så hemskt mycket för två fina dagar i Örebro. Och så jävla många kompisar. Helt underbart att se alla. Underbart skönt. Håll till godo och hoppas vi ses igen. Hej då.
Tack.